hej hejsan! Jag har gjort en uppgift och nu är det dags att lämna in den här. Men före jag sätter igång och gör det där så finns det några saker jag enkelt kan göra för att avsevärt minska hur stor min inlämning blir. Min uppgift i dagsläget tar upp 1,57 gigabyte på hårddisken och storleken på själva filen är 1,52 megabyte. Det där tror jag vi kan fixa till en aning. Om jag öppnar min uppgift, för jag tänkte lämna in den, så ser jag att det finns dels en mapp, Bilds, med mitt körbara spel som jag har fixat till. Och så finns det en mapp som heter Library. Dessa två mapparna, det vill säga bildsmappen om du ens har en sådan, det vill säga om du har kört en bild och det spel så har du den. Library-mappen finns alltid. De där två mapparna vill vi inte ha med i våran inlämning. De där två mapparna gör att projektet blir väldigt, väldigt stort. Bildsmappen är jag högst ointresserad av och Library-mappen innehåller bara massvis med filer som automatiskt genereras när jag startar Unity. Inga av de här två mapparna behövs. Så för jag tar och skickar in min inlämning så delitar jag helt enkelt de där två mapparna. Vi kan se här att det är väldigt mycket filer som tas bort ifrån de här två mapparna så jag tar och eh, avvaktar lite tills, eh, av, tills delitningen av de där filerna är färdiga. Så där börjar jag närma sig slutet. Här har jag nu någonting jag definitivt kan skicka in. Jag har inga bildsfiler eller bildsmappar kvar och jag har definitivt ingen library-mapp. Så hur mycket skillnad gjorde det där då? Om vi tar och tittar på våran uppgift nu så ser vi att storleken på uppgiften är 10 megabyte. Den minskade ju väldigt mycket. Om jag nu tar och skickar på Windows så säger jag skicka till komprimerad mapp. På macken hade jag högerklickat och sagt komprimera mappen. Vi tar och komprimerar mappen och tittar hur stor den där filen blev. Jajamensan. Som synes så har jag nu utan att ha ändrat någonting på spelet, minskat storleken från 1,6 GB om jag inte minns fel till 1,5 MB. Du anar att det tar lite lite snabbare att ladda upp den här filen som är en och en halv megabyte istället för den som var en och en halv gigabyte. Det är en faktor miljon som vi har helt enkelt tagit bort från uppgiften och uppgiften kommer jag att få in när jag rättar den. Jag kommer att packa upp den och jag kommer att öppna den filen i min editor och allting fungerar precis som vanligt. Den stora grejen var att jag tog bort library-mappen. Det var den som gjorde det absolut mesta och library-mappen innehåller inget viktigt. Den autogenereras varje gång som man startar Unity. Det är därför det går fort att starta ett projekt andra gången du har öppnat det och ta lång tid eh, första gången när du skapar projektet. Så när du lämnar in filer, se till att deleta eventuella bildskataloger och framförallt ta bort Libraries-mappen. Då ska du se att det går väldigt mycket fortare att lämna, upp dina, lämna in dina uppgifter och du behöver definitivt inte använda dig av någon eh, annan resurs än just Canvas för att lämna in dina filer. Så, det var bara det jag ville visa. Hej på Svejs!